Ja, då är jag här tillsammans med den dynamiska duon från Lannebo, Lotta Faxén och Peter Lagerlöf. Kul att se er båda två. Detsamma. Detsamma. Jag tänkte vi måste ju nästan börja prata om det som har hänt de senaste dagarna. Pfizer kom i veckan med optimistiska vaccinuttalanden. Börsen tog ett glädjeskutt, men framförallt så såg vi en enorm sektorrotation på kort tid. Peter, vad säger du om det? Ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag har nog inte varit med om så här stora rörelser. Om man tittar bara på de fonder som jag och Lotta förvaltar så var det helt plötsligt vid ett tiden i den dagen när den pressmeddelandet ut så blev det en väldigt annorlunda performance jämfört med förmiddagen kan man säga. Och det var väl baserat egentligen på ett pressmeddelande och kanske inte så mycket substans bakom. Svårt att förhålla sig till. Jag tror egentligen inte så mycket har förändrats. Det är väl fantastiskt att vi får ett vaccin här. Men det har ju ändå varit ganska uppenbart att det är många företag som håller på med det här. Så att någon form av vaccinstöd eller hjälp kommer ut i marknaden. Så att det kommer nog blåsa över tror jag. Jag tror inte egentligen caset förändras speciellt mycket. Men det är klart att konjunkturen nästa år borde bli bättre än det här året. Men det kanske vi också visste redan tidigare. Det som jag hörde om det här vaccinet var ju att tydligen gör det så himla ont att ta. Så att de patienter som har fått första dosen, de kommer inte tillbaka för att ta andra dosen. Så att vi får väl se. Men vad säger du Lotta, lite grann det Peter är inne på? För det känns ju ändå som att att döma av reaktionen känns ju nästan som vi alla är vaccinerade imorgon. Det här kommer ju ta tid. Vi vet inte liksom all information och så vidare. Är det liksom som vanligt att börsen överreagerar lite grann? Ja, men så är det ju. Det har ni ju en tendens att göra det. Och det, alltså, i och med att allting förändrades, var det på 5 minuter så började allting dra isär. Och det känns som att det är ganska många som har gjort så olika vaccinkorgar i sina så här förprogrammerade handelsprogram. Så att så fort det blir en positiv vaccinkrasch, då kändes det som det var en massa datorer som gick igång och handlade. Jag tror liksom Pandox var upp 28% på dagen medan andra var ner. Alla de här spelaktierna, inte gambling utan gamingaktierna, de fick ju jättemycket stryk. Så det känns som att det var väldigt mycket förprogrammerade affärer som kom igen då. Och Peter, någonting som också har rört sig uppåt sista tiden, det är de långa räntorna som tog ett kliv uppåt. Vad säger du om det och vad får det för konsekvenser? För det kändes ju som ett tag där som att nej, räntorna kommer aldrig mer stiga. Nej, ja, men absolut. Ja, men så är det ju. Och det är klart att det är det som kanske är en del av den här cocktailen. Då. Att högre långräntor är bra för bank, signalerar bra konjunktur, sänker värdet på tillväxtbolag som har vinster långt fram i tiden. Så att det är ju logiskt samtidigt. Men jag vet inte, låter som att man kanske är lite tråkig och inte tar till sig information, men jag känner ju någonstans ändå att centralbanker och så vidare, de har ju snarare steppat upp retoriken att här behövs mycket stöd under lång tid. Det blir kanske inte den här finanspolitiska stimulansen som många hade hoppats och räknat med i USA eftersom politiska låsningarna är kvar. Ja, jag tycker det mesta talar för att det ska bli mer sådana här stödköp än mindre i närtid. Så att, ja visst. Om långräntan i USA ska ligga på 0,5% eller 1% spelar inte någon roll för mig om hur man värderar aktier. Då, så här. Men så att jag tycker man tar kanske lite väl mycket fästa på de här lite kortsiktiga rörelserna. Men jag tycker det är det lite så här också att det är så himla många som har tjatat om det här value versus growth i princip hela hösten. Och ibland känns det som att man har tjatat om det i flera år. Så att man liksom nu passar man på lite extra när var det långräntan i USA gick 10-15 punkter eller någonting. Så bara nu kommer det. Men ja, som sagt, det kanske bara är ett glädjeskutt det också. Sen är det jättesvårt. Hur ska man värdera vissa sektorer? Det är ju jätteknepigt och det är klart att det finns ju ingen absolut sanning i värderingar. Så man förstår ju lite annat att man famlar och det är klart att en del av de här teknologiaktier värderas ju rätt generöst och banker ogeneröst. Det är ju inget tvekan om det, men jag tycker som inte riktigt att trodde man på teknologiaktier tidigare så kan man väl göra det nu också när räntan är 20 punkter högre. Det spelar som ingen roll. Och trodde man inte på banker och tvärtom. Ungefär så känner väl jag i alla fall. Vad säger ni annars då? För nu har det ju liksom
corona har tagit fart, vaccin på horisonten, lockdowns, och nu vet man liksom inte riktigt hur lång tid det här tar innan vi kommer få ordning på allting. Det jag tänker spontant på, om man tittar på var vi var någonstans innan corona slog ut, så var vi ändå ganska högt upp på konjunkturcykeln. Eller hur? Och frågan är, vad är endgame av det här? Är tillbaka till de höga nivåerna, eller kommer vi ligga och skvalpa på lite lägre nivåer, eller vad är vi? Alltså menar du på investeringsnivåer för företag, eller tänker du på börsen? Eller? Nej, jag tänker nog, om vi börjar lite grann med rent konjunkturellt och för bolagen kanske, för det är lätt att glömma var vi kom ifrån innan den här pandemin. Vi var ju väldigt högt upp, tycker vi, för att vi var på konjunktursäker. Ja. Alltså när vi förvaltar, vi försöker ju som hitta, ibland blir det ju svårt att titta på konjunkturen som helhet, för olika bolag har så himla olika tillväxtförutsättningar. Alltså för en del bolag ser konjunkturen ganska risig ut. Alltså om man har olja, gasexponering, exponering mot flygindustrin, den konjunkturdelen ser ju fortfarande väldigt svag ut. Medan inom förnybar energi ser det ju ganska positivt ut, och man kommer ju fortsätta investera i det här. Och ett bolag kan ju ha exponering mot båda delarna, så att ibland blir det så svårt att tala om konjunkturen som helhet beroende på var bolagen befinner sig någonstans, inom vilken sektor. Jag tänker ungefär så här också, om man ska lägga till den klassiska konjunkturförlopp. Ja, det är någonstans hur mycket lediga resurser finns i ekonomin och hur lång tid kan man då tänka sig innan det blir räntehöjningar och sådana saker. Ja, men då känns det ju väldigt långt sökt att tro att vi ska snabbt ta tillbaka den här tappet, att vi ska hamna i ett läge där löneökningstakten är på väg upp påtagligt och att centralbanker ska bli väldigt nervösa för inflation. Det är ju det som ändå som brukar som sätta slut på någon slags konjunkturparty, och det känns verkligen inte så. Och i Sverige har vi precis haft löneavtal för ganska många löntagare, och det är ju inte direkt nivåer som kommer pressa upp inflationen, utan den kommer fortsätta vara här från Riksbankens sida i alla fall, och att även det här var ju bekymmersamt lågt, och det kommer att bli svårt att nå inflationsmålet. Så att jag tror att i den här klassiska konjunkturkurvan så har vi nog i expressfart så har vi hamnat på en låg nivå, gott och nedre resurser, och det kommer ta sig en lilla tid innan det där blir en fråga igen. Och det finns ju många tillgängliga resurser inom arbetskraften också, för arbetslösheten är betydligt högre nu än vad den var för ett halvår sedan, överallt. Ja. Jag tänkte bara en sista liten bit vad gäller konjunkturbiten. Jag såg att ni på ert fantastiska Twitterkonto, jag måste göra reklam för det igen, Twitters bästa, så skrev ni, vi ska inte älta presidentvalet, det får andra att göra, det känner jag att jag är klar med. Men däremot så visar ni en graf på den amerikanska statsskulden och skuldtaket som faktiskt börjar närma sig. Som jag under hela den här processen tyckte att det egentligen pratats för lite om. Det kanske har att göra med de låga räntorna, men förr eller senare ska det där hanteras. Hur ser ni på det? Ja, men intressant. Man tog ju bort, man kom ju överens för ett, var det förra året, kom man överens om, nej, men nu, det här är budgeten det kommande året, vi tar bort skuldtaket och slipper vi tjafsa om det. Jag kommer inte exakt ihåg hur överenskommelsen löd då, så man tog bort det. Men den minnesgode, och ibland är minnet kort, men i det här fallet behöver man inte vara speciellt långt minne heller. För att man kommer ihåg under Obamas regeringsår eller presidentår, så var det hela tiden vagningar kring det här skuldtaket. Då. Och det var ju republikanerna som då kanske var mer influerade av de här T-partister och T-party-rörelsen och så vidare, som då är mot en stor offentlig sektor, mot underskott och mot stor statsskuld då. Och det blev så egendomligt, för först bestämde man, kom man överens om någon slags federal budget. Sen så kom man inte överens om skuldtaket, som naturligtvis är en konsekvens av den budgeten man hade kommit överens om. Och det känns väl som att det är väldigt sannolikt att vi skulle hamna i samma situation igen. Och då blir det ju väldigt knepigt förstås för den nya presidenten då att föra någon form av finanspolitiska stimulanser. Som det ser ut som kanske ekonomin behöver, och sen också som ligger då i linje med den här agendan. Så det där tror jag vi kommer att prata om. 2021, återkomsten av det där. Av statsskulden. Skuldtaket. Framförallt kanske
när slash om Biden blir installerad och man får se hur senaten och så och ja, allting sånt ser ut. Det är fortfarande ganska många lösa boliner där. Mm. Ja, men sen är det svårt, den större frågan är ju det här, ja, hur mycket skuld kan man ha i ett land och när blir det problem att finansiera? Det finns inget svar egentligen där. Ja. Det kanske i USAs fall, ja, jag vet inte, det kan fortsätta ta till, men det är klart att låsningen tror jag, kring skuldsituationen, den kommer komma tillbaka, det kan man vara säkert. Mm. En sak i sänder, som vi brukar säga i marknaden. En sak i sänder. apropå då, lite kort om det här med värdeaktier, vi ska inte älta för mycket, men en sektor som faktiskt har skuttat upp nu, det är ju bankerna, från låga nivåer, som jag tillägga. Mm. Att värderingarna är låga, det tror jag inte råder någon tvekan om, det tror jag de flesta håller med om. Jag vet att det är allt fler som börjar bli positiva till banker, men är det så enkelt? Vad säger ni om banker i den här miljön? Det är klart att de påverkas ju positivt om värdeaktier är det nya modet. Men det finns ju uppenbarligen stora strukturella problem med den sektorn att hantera. Det känns ju som att de flesta gillar banker för att de ska kunna börja dela ut pengar igen. Ja. Det är inte så många som pratar om själva verksamheten, att det går bra för banken, utan det handlar hela tiden om att få ner kostnader och att de ska dela ut pengar. Men det kom ju lite nyheter från Finansinspektionen i morse, och där lät ju lite som att de kommer inte tillåta utdelningar från banksektorn förrän vi har kommit längre in i pandemin, så det är ju inte säkert att det blir några utdelningar för nästa år heller. Det verkar ju som att Sampo tycker att banksektorn också börjar bli tråkig i och med att de sålde 20% av sitt innehav i Nordea igår. Så att till och med storägarna ger upp. De går in i spelaktier istället antagligen. Det är svårt på sådana sektorer. Jag och Lotta brukar säga de här sektorerna som, eller bolag som hela tiden ska spara sig till stigande vinster. Ja. Det kan inte bli så bra i slutändan, och på det sättet så är det svårt att bli upphetsad, men det är klart att värderingen är låg, och det är klart men det känns inte som att det är en varaktig kanske att man absolut måste plötsligt ta bankaktier, för ingenting egentligen förändras i grunden. Nej, och om man läste lite mer noggrant i det som kom från Finansinspektionen, så man kan ju läsa det lite som att Finansinspektionen ifrågasätter de låga kreditförluster som bankerna har bokat upp under den här pandemin också, så att det kanske, de kanske vill se att bankerna kanske tar lite mer kreditförluster för att då vara på den säkra sidan innan de börjar tillåta utdelningen också. Mm. Ja, kreditförlusterna tycker jag i alla fall, jag har varit förvånansvärt låga i vissa, på vissa håll. Jag tänkte att vi skulle försöka lite kort summera Q3 också. Min känsla av Q3 var att det var en ganska bra rapportperiod utifrån förväntansbilden. Men det kändes som att det var negativt tolkningsföreträde. Jag vet inte om det beror på taskig timing, att det var liksom mitt i att corona ökade och det var inför presidentvalet, eller om det var något annat. Vad säger ni om Q3? Nej, men det var väl rätt tydligt att försäljningsutvecklingen var nästan exakt som förväntat faktiskt, om man tittar på samtliga svenska bolag. Men vinsterna var klart bättre väntat. Jag tror det var 15% bättre väntat. Så det är ju igen, det är drivet av kostnader. Det är drivet av att man har sänkt fasta kostnader väldigt snabbt och att man har fått sänkta rörliga kostnader, man inte har rest och sådana saker. Så att, jag vet inte. Och sen hade bolagen gått, jag tror man hellre vill se som en sjung i försäljningsutvecklingen snarare än kostnadsneddragningar. Då tror jag att man fått en ännu starkare, en stark reaktion. Men sen har ju börsen gått fantastiskt bra, så att det satt ju rätt mycket i kurserna. Men helt klart, på de nivåer där många aktier befann sig, så var det nog buy and rumors, sell on facts beteende snarare än någonting annat. I alla fall, och man märkte ju att ju senare bolagen rapporterade, desto mer vaga blev de ju sin guidance om sig, med att det kommer ha kommit nya nedstängningar och hårdare restriktioner. Och det som nästan så här förvånade oss en del, det var ju att analytikerna var väldigt förvånade över att bolagen inte vill ge någon guidance, men liksom, hur ska man kunna göra det när man inte vet hur världen ser ut om några veckor? Ja, och jag tänkte, vi kommer prata om ett par bolag. Jag vet, och nu utgår jag från den bästa källan på internet, och det är igen ert Twitterkonto där ni tar upp intressanta aktier. SCA, urstark rapport, och gick bra också på det. Men vad är det som är bra med det caset då, om man ser? För det här är ju en
typ av tillgång som har intresset har ökat för under året. Mm. Ja, det är ju inte så konstigt. Alltså, de är ju norra Europas största privata skogsägare. Mm. Och skogen behövs ju för att binda koldioxid. Alltså det är ju bästa hållbarhetscaset är ju att äga skog egentligen. Mm. Är det inte det? Ja, under förutsättning att man då inte hugger ner den för snabbt. Säga. Och det är ju så lyckligt lottat då att avverkningstakten är lägre än tillväxttakten. Och det är väl det som är kanske grunden till... Mm. Till SCA. Men sen är ju SCA har ju faktiskt, de har ju som haft ett väldigt stort investeringsprogram som väl genomfördes var klart förra året och någonting som är så ovanligt i branschen utan några förseningar och fördyringar och så vidare. Och nu gör man ju återigen en förändring då, så man lägger ner en pappersmaskin och så ska man investera till nya produkter helt enkelt då. Och jag tycker på goda grunder man kan räkna med att med tanke på hur duktiga man varit hittills och göra de här, öka, alltså förändra bolaget, utöka produktionen till nya områden och så. Känns det som att det här kommer ändå är ett intressant bolag. Sen är det förstås, värderingen är ju inte, den är inte som på låg nivå. Men det här kommer förmodligen vara ett bolag som kommer att attrahera rätt mycket pengar in i nästa år när vi får den här berömda taxonomin också på plats. Så här finns det mycket av verksamheten som skårar högst där helt enkelt. Taxonomi är det nya value kanske. Ja. Nya poppesordet. Ja, men sen är också, kan man bra veta, alltså Stora Enso, de kommer inte riktigt lika bra ut i de här rankingarna. Och det beror på att de har också väldigt stora skogsinnehav, men det skogsinnehav de har utanför Norden räknas inte som skog, det räknas som plantage. Alltså bara odlat i syfte att huggas ner. Så att det är därför som exempelvis man tar de här typiska screeningarna så skårar SCA betydligt bättre än Stora Enso. Det är skillnad på träd och träd. Det är uppenbarligen så. Eukalyptus mot tall och gran. Vad är livet? Jag tänkte avsluta de här bolagen med, ni la ut en fruktansvärt rolig tweet om Securitas som är det mest förutsägbara bolag på börsen. Jag har ju följt det här bolaget och det var ju så tråkigt så att det var ju verkligen, vi pratade tiondels decimaler. Ja, jag kände att där hände grejer. För att det är ju liksom, det är så anmärkningsvärt det här bolaget tycker jag, för att det är ju verkligen, varenda rapport så tittar man liksom på decimaler. Och det är det som står och skvalpar och skvalpar och skvalpar. De försöker med emerging markets, de försöker avyttra saker hela millivippen. Men det är liksom, det är status quo hela tiden. Är inte det ganska skönt å andra sidan? Jo, det borde ju vara skönt. Alltså, nu är det så här att jag och Lotta äger inte Securitas i våra fonder. Men vi har kollegor som gör det. Och vi har en ständig och rolig diskussion kring detta. Och argumentet för att äga Securitas är precis det du säger. Ja, men det är väl ändå några procents vinsttillväxt om man gör kanske något förvärv. Och tråkigt är väl bra. Mm. Men det har ju inte alls uppskattats av börsen de senaste åren. Och jag tror en förklaring till det är väl att så som bolaget har målat upp världen är väl att de ska ha en stigande trend i vinstmarginalerna. Mm. För man har ju en ökad del av verksamheten, alltså digitala tjänster. Alltså det är inte så mycket farbröder som traskar runt med en batong och en hund, utan det är kameror som övervakar. Och där är då lönsamheten mycket bättre och att det där ska synas på ett väldigt tydligt sätt i marginalerna. Och det enda som då man har sett är att marginalen är helt oförändrad trots att den här delen har ökat. Det måste ju otvetydigt innebära att på den kvarvarande delen som är 80% av bolaget så går marginalerna ner. Så att det kommer ju ta väldigt lång tid. Så att där finns ju en besvikelse, helt klart. Men det finns ju fler bolag än Securitas som är där. Det danska ISS är ju likadant som också håller på i service. Där kan ju aktien gå ner 10% för att marginalen är 10 punkter sämre än förväntat. Det är ju, Men vet du Jesper, om du var analytiker och följde det där bolaget, det måste ha varit det enklaste jobbet i världen. Ja. Absolut. Man tar 5% så rör man och applicerar en försäljningssiffra, så har du. Visst, precis. Det var verkligen det.
Man använde samma prognoser som man hade kvartalet innan. Det var liksom hur enkelt som helst. Ja, just det. Lägger till lite inflation och det har vi ju. Nej, precis. Busenkelt. Avslutningsvis då. Har ni agerat något annorlunda under hösten här förutom att skaffa er en massa vaccinkorgar? Eller? Vilket vi uppenbarligen inte hade. Nej, men vi har inte gjort så mycket förändringar på senare tid. Det som vi gjorde i början på hösten, eller där i augusti, september, det var väl att vi försökte skaffa lite mer exponering mot ökad bilproduktion via Autoliv och SKF. För det är ju också en tydlig trend och det stimuleras ju ganska mycket inom det. Så det är väl liksom de stora grejerna. Sen köpte du ju faktiskt den där Sampo också. Ja, det har jag gjort. Jag köpte Sampo i somras. Ja, just det. Vi frontade artiklarna. Ja, jag förstår. Ja, men intressant. Men det är ju, vi får se vad som händer. Men det är ju i alla fall en ganska tydlig inriktning från bolaget. Och egentligen var det som var utlösande för vårt. Det var ju när man köpte det här sakförsäkringsbolaget i Storbritannien. Det var ändå tydligt att vi vill bli en betydligt mer, en mer tydlig fokus på sakförsäkringar snarare än bankverksamhet. Alltså det känns som att försäkring är en lite glömd sektor i Sverige för att vi inte har några försäkringsbolag själva. Så att, men vi äger ju även Trygg i Danmark. Det är en otroligt intressant bransch och det sker ju mycket företagsaffärer där också. Så det tycker jag att alla ska titta lite extra på, försäkringsbranschen. Det ska vi göra. Nej, sen funderar man lite grann på det här med gröna investeringar och sådana här saker. Hur det är klart att många av de aktierna har gått bra och är rätt högt värderade. Men den trenden känns ju som att den kommer att vara otroligt stark under väldigt lång tid framöver. Sen vet man ju inte exakt vilka som kommer gynnas i slutändan. Men med Biden som president så är det klart att de här aktierna har gått bra trots Trump, kan man säga. Exakt. Och flödena var stora. Ja, och trots då och trots Trump, men nu har vi nog förmodligen ett presidentskifte och då kommer det bli än mer fokus på det där, så att jag vet inte. Det känns väl som att vi har en del sådana aktier, vi förvaltar till och med en hållbarhetsfond då, men där tror jag att den trenden kommer vara bergfast de kommande decennierna skulle i alla fall jag gissa på. Och Biden känns ju lite mer grön än Trump också. Vi får se. Ja, det får vi lite hoppas. Mer grön. men jag håller med. Och vi har ju sett enorma flödet till hållbarhetsfonder under hela president Trumps period vid makten. Så det vore ju konstigt om intresset skulle minska de kommande 4 åren. Peter och Lotta, fantastiskt kul att få prata med er. Vad intressant. Jag lär mig alltid någonting. Vad kul att vara med. Ja, och jag sätter allt på min slips när jag ska prata med er också. För jag känner att det är lite högtidligt. Jag tror att jag sett Peter i slips en gång. Så att det blir ändring på det nästa gång. Han kommer inte ta på sig det nästa gång heller. Tack för att ni tog er tid och sköt om er. Ja, samma. Tack. Hej då.